svenska, eller? Ja, precis. Mm. Men det stod ju ingenting om det. Vad sa du? Gjorde du det? Ja, det är inte förnekat. Men och vad för att... Alltså, vad var det för, vad var... för att få med en kompis så vi kunde dra därifrån. För det var det första jag gjorde då. När men, du vinkade inte för att liksom leda massorna på något sätt? Nej. Jag fattar som så har det med att göra att man ifrågasätter aldrig polisen. Vilket är ju skräck. Alltså då har vi ju en polisstat. Om man inte kan ifrågasätta poliser som är vanliga människor. Vilket de själva ofta hävdar väldigt ofta. Vi är ju bara människor, ja. Men då kan väl inte en människa som har varit ute i strid och varit livrädd för sitt eget liv är väl inte en 100% trovärdig människa vad det gäller vad andras agerande i det här. Var rättegångarna politiska? Absolut. Varför? Därför att så gott som all argumentation handlade om politik. Nästan hela åklagarens plädering handlade om att jag var med i antifascistiska aktionen, en politisk organisation. Det var extremt lite om brottshandlingar eller så. Jag känner så att vad som den rådande, den centrala stämningen i rättssalen, det är hämnd. Och alltså, upprättelsebehov och hämnd från polisens sida. Och de har blivit för starka. Alltså de vill bli upp, de är så kränkta, de vill få upprättelse. Och då vill de att de här människorna ska bli dömda och få hårda straff, för då känner de sig. Det är ju hämnd alltså. Jag tror att jag var utvald som en av dem, en syndabock, ganska mycket redan i förväg. På grund av bland annat att säkerhetspolisen hade lämnat ut mig som en av dem som var farliga. Eller som skulle hållas extra under uppsikt. Så därför så var det viktigare att prata med annat folk och försöka få dem att säga så här, ja men det var väl den där Jonathan som drog med dig, och så att de kunde få den här kedjan om att den här hierarkiska strukturen som inte finns men som de gärna vill försöka bygga upp. Samtidigt som de går på det här politiskt hela tiden och säger att det här utspelar sig i en politisk kontext, det var ett hot mot demokratin så där, och det ska ha högt straffvärde, så försöker man medialt och från politikerhåll säga att det här är inte politiskt, va? Där är huliganer, legister, terrorister, va? Men de sysslar inte med politik. Och om de gör det är de oseriösa. Och det blir jävligt intressant där, för det funkar på två plan. Att de dels kriminaliserar det här politiska. Samtidigt som de avpolitiserar det politiska och säger att det inte är politiskt alls. Va? Men så konsekvensen blir... Det är inte att det är jobbigt att kravalla i framtiden. Konsekvensen blir att man misstänkliggör, man kriminaliserar och man fördömer... En hel folkrörelse. Det är inte bara de som kravallar som döms av det här. Utan det sipprar över, va? Till alla andra delar av den här folkrörelsen också. En 50-årig gubbe som sexuellt utnyttjat två 15-åriga flickor får 18 månaders fängelse. Så jag, i lagens ögon, så är jag jämställd med en jävla pedofil liksom. Som har skadat två flickor för resten av livet. Medan jag har inte skadat någon. Det är jävligt skumt. Sen när man säger väl sen när man kommer ut och skulle lära mig gå igen, och du vet, jag vägde 52 kilo, och det är liksom, det är alla de här grejerna som ligger in på, det är de man får ta hand om. Så själva är det här att tänka på vad man faktiskt har gått igenom, det kommer ju långt senare. Och i stort sett hela hösten var alltså, för alltså sen så fort man då hade lärt sig att gå och börja fungera igen och kan äta normalt och sådär, då har man plötsligt en rättegång in på sig, plus jävla massa nyhetsrapportering, och du vet, det bara rullade på, va. Så jag kände aldrig att jag hade någon chans att sätta mig ner och verkligen tänka nyktert på vad det var som hade hänt.
Så det dröjde typ tills jag åkte in egentligen i januari. Första minnena från Vasaplatsen kom en vecka efter jag hade hamnat på kåken. Så det var där jag fick börja det arbetet. Det var inte så jävla kul faktiskt. Mitt drömsamhälle? Ja, mitt drömsamhälle, det är väl ett samhälle där alla sköter sitt och lyssnar till sitt samvetes röst liksom och följer det. För jag menar, gränsen mellan rätt och fel är inte hårfin, den är ganska självklar. Det är bara byråkratin och vårt samhälle som gör den hårfin liksom. Så. Man kan säga, om man mäter hur bra ett samhälle är nu med vår måttstock, det är ungefär hur mycket arbetstid som finns, hur produktiva folk är på arbetsplatsen så. I ett sånt samhälle skulle man vända på koncept och säga att det är mycket fritid som finns och hur roligt man kan ha på fritiden. Och då menar jag inte roligt liksom att man kan gå på bio, utan då är det mer att kvaliteten av livet definieras mer hur man som människa kan, både som samhällsvarelse, som individ, och liksom att hur mycket man kan förverkliga alltså sin egen potential som människa på sätt och vis. Va? Jag tror att det är väldigt viktigt att komma ihåg att man kan aldrig sätta upp fast system, och det är väl också mycket med den nya vänsterrörelsen som kommer. Vi vill inte sätta andra ledare i de nya plats, vi vill inte ha en kommunistregim och så vidare och så vidare. Vi vill inte sätta upp att det framtida samhället ska vara så, se ut så här och så här enligt de här. Men man kan alltid säga att det är vissa principer som det nya samhället ska byggas efter, och sen får man experimentera sig fram, och det måste alltid gå från gräsnosnivå och uppåt och inte tvärtom, och det måste börja på lokal nivå, sen får man arbeta därifrån liksom. Vi är för politisk gatuteater. Vi är för att man åker till Mexiko och ställer upp på att försvara zapatister så de inte blir nedskjutna av armén. Vi är för att gömma flyktingar och för att man försöker stoppa miljöfarligt avfall och så vidare. Men det som vi också är för, som väldigt få andra är för, är just det här att vi håller en hemlig struktur och vi begår lagbrott i viss utsträckning. Och det tycker vi också är en viktig del, att det är viktigt Att ha en radikal inställning till hur man ska bekämpa kapitalismen. Vad vill du bli? Det är inte snarare vad jag vill bli, utan hur vill jag ha det. Och jag vill ha ett yrke där jag känner att jag kan utvecklas. Och ett yrke där jag kan känna att jag kanske behöver, eller att jag gör någon nytta överhuvudtaget. Och det behöver inte alltid vara med människor. Men just hemtjänsten passade mig väldigt bra. För att det finns så mycket olika inriktningar och vad du kan läsa och utveckla dig själv om olika sjukdomar och sådana grejer. Samtidigt som du känner dig behöv. Och samtidigt som du känner att du får någonting tillbaka. Det är otroligt berikande att sitta och prata med någon som har levt 40 år innan du ens var född. Liksom. Alltså jag vill ha någon nytta med mitt arbete på det sättet jag hjälper någon. Inte typ gör produkter liksom. Utan jag vill hjälpa folk. Jag vet inte riktigt, typ jobba på någon kvinnojour eller sådana saker. Det är ju någonting som jag brinner för ganska mycket också. Vad skulle du vilja arbeta med? Jag vill sy. Jag vill bli sömmerska. Har du gått någon utbildning för det eller blir straffet ett avbrott nu i dina studier? Nej, jag ska söka in till det. När jag sitter i fängelset så ska jag söka så att jag kan börja det när jag kommer ut. Och du då, Anders, vad skulle du vilja jobba med?